av med jobb, kavaj och slips. Med t-shirt liksom mjukisbrallor. Masslapsar, öl och glass och chips. Betalar pastan liksom fläskfilén. Och toapapper 15 balar. Blir vi sjuka ska stjärten vara ren. Hey! Sweet home isolering. Ifrån morgon och till kväll. Sweet home isolering. Vi vill göra det bästa av saken. Försöka se det ljusa i allt. Vi hör ju om positiva miljöeffekter. Och vi klarar oss väldigt bra hemma, va? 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 Det är trångt in i stugan. Man nöter ständigt på varann. Man blir skitless på frugan. Och hon ännu mera på sin man. Man lagar bilens avgasspjäll. Man skriver fåniga Facebook-sånger. Och skypar med farmor varje kväll.